Ja, hur ska du ta reda på vilket sparande som passar dig? När det gäller fonder så går du in i fondlistan och tittar på alla de fonder som du kan köpa hos ICA-banken. Där hittar du all information om de fonderna. För det är nämligen så att olika fonder rör sig olika mycket beroende på hur marknaden rör sig. Det du behöver ta reda på det är hur mycket svängighet och rörlighet du klarar av i ditt sparande. Och för att göra det är det bra att ta reda på vilken spararprofil du är. Och vill du ha hjälp med det? Då gör du det via vår fondguide som du hittar här på internetbanken. Sen efter det är det faktiskt otroligt viktigt att ta reda på när behöver du dina sparande pengar. Behöver de 1 eller 2 år, ja då ska du nog spara något som inte rör sig särskilt mycket, ett sparkonto till exempel. Och ska du spara till din pension, ja då klarar du av rätt mycket svängighet. Det här med svängighet har väldigt mycket att göra med risk. För det är så att ju svängigare fond, desto mer riskfylld är fonden. Men det innebär också att du har chans till högre avkastning i framtiden. Alla fonder på ICA-banken är klassificerade i en riskskala från 1 till 7. Där 1 innebär väldigt liten risk och 7 väldigt hög risk. Om du vill ha hjälp med att ta reda på vilken sparprofil du är, så använd fondguiden som du hittar på internetbanken. Och vill du ännu mer hjälp kan du ringa någon av våra fondrådgivare.